mors och farsa. Och har inte någon snyft historia. Så stå inte och flina. Vet du varför jag aldrig tog hem dit till mig? Vet du varför jag aldrig pratade om dem? De är inte så mycket att prata om. Det är säkert. De var blinda redan första gången de såg varandra. Så var det. Men min mors och farsa gillar faktiskt varandra. Som jag gör med fruktsallad och som Myra gör med trädgårdsskötsel. Och fastän min morsa och farsa är som två ihoptorkade katrinplommon som slätar av varandra, så vill det bättre än två ihoptorkade katrinplommon som ligger och stirrar i taket. Det är väl bättre än din morsa som målar upp sig och spökar ut sig bara för en fet, äcklig gammal gubbe vill det. Och hon super och mår bra, bara hon är avspackad. Och ser runt omkring er. Gatorna är fulla med sopor och skräp för vi inte har råd med någon sophämtning. Och ibland skickar ni en lärare. Ja, vi sitter här dag ut och dag in och ruttnar. Men vi lever ju i alla fall. Det är väl bättre än att vara död, eller? Vem vet? Jag har aldrig kommit på döden. Det kanske är kul på döden. Man kanske har party där varje natt. Du kastar bort ditt liv. Du gör det. För när det verkligen gäller, då hackar du bara på folk. Du är en skit. Du har inte så några riktiga vänner. Mina vänner är de som hatar dem jag hatar. Fattar det här, Einstein? Det här är väl delat mer eller mindre lika mellan fittor och runkare! Så är det! Håll käften! Du är bara så jävla hopplös! Ta tillbaka det där! Nej, sluta nu, ja! Du är lite orolig för min skull. Du har inte en chans. Du är inte rädd att jag ska... Kom igen! Du har inte chans mot henne! Kom igen!